Välkomna allihopa, och jag tänker att vi hoppar in direkt den här gången. Inget intro, alla vet vad vi är. Men vi säger varmt välkomna till de som är här. Och vi börjar med serieledaren, Mr. Sprayblond, självsäkerheten himself, tänkte jag säga. Men det är ju inte sant, han pratar ju om att Djurgården inte kommer vinna någonting alls. Men han är alltid här i vått och torrt, och nu är man längst upp och bäst av alla lag i hela Sverige. Välkommen Rasmus. Tack så jättemycket. Ja, känns bra? Nej. Nej? Det gör det inte. Ja, det konstigt. Vi går vidare till någon som vill att alla ska avgå. Önska död åt alla, typ just nu. Kanske till och med ni som tittar. Men han är i alla fall här, trots det. Och det är ju Jalle. Mm. Ja, tack. Snyggt. Det blir ingen munter inspelning idag, det tycker jag är lite. Ja, men det är bra. Och så här, jag tror att det uppskattas när ni är på lite dåligt humör och tjafsar lite med varandra, så jag har ingenting emot det. Vi är väl överens, vi kan väl Djurgården vinner guld, så färdigt avsnitt, så går vi till nästa del, eller? Ja, ni ser hur tydligt det är från Jalles håll. Men vi har också med oss någon annan som typ hoppar på tåget, avgå alla. Han brukar vara optimistisk, han brukar prata om SM-guld, han brukar prata om att allting ska hem till Söderstadion. Men inte i år. Det blir svårt att ta till Söderstadion som är en grusplats i och för sig. Inte i år. Så, då var den delen klar. Tack för att ni tittade. Snyggt! Vi ser ju vad ni har att vänta här. Så innan vi lägger på och avslutar det avsnittet, glöm inte prenumerera, likea, kommentera. Säger vi tack så mycket där. Nej, skämt åsido. Jag tänker att vi ska börja med det största glädjeämnet av dem alla, i alla fall för Rasmus, och det är Djurgårdens IF. Mm. Fortsätter att gå som tåget. Mm. Vinst i Europa. Mm. Vinst i Allsvenskan. Ja. Och det känns som att det är ett litet återkommande tema. Det är inte många poäng som tappas. Och nu är man högst upp i den allsvenska tabellen, trots att man är ute i Europa. Vad är det som händer? Jag spricker upp ett leende när du säger faktiskt. Jag brukar vara bitter och sådär. Men nej, det är otroligt härligt. Alltså, jag ska inte säga att jag inte njuter mig. Det är fortfarande så här att serien är inte klar ännu. Vi ska inte ta ut någonting i förskott. Det är extremt många poäng kvar att spela om. Alltså, det här laget känns ju återigen som att det är liksom, man har läst överallt om att vi kan inte förlora och allting sådär. Och vi har en förlust på 22 matcher. Alla liksom tävlingar inräknade. Och det är fantastiskt kul. Och jag är otroligt stolt som djurgårdare. Och jag är den enda här som sitter med en supportertröja. Det visar väl den som är stolt. Så att, men det där måste du släppa. Du äger ju inga andra kläder. Va? Vi andra kanske har ett liv förutom att sitta här och spela. Det där måste du släppa. Ja, nu är han bitter. Men det är ju typ, du har ju sagt det så här, en gång var tionde inspelning typ. Ja. Jag har AIK-jacka som är Ja. Låt mig få vara lite glad. Nej, fan eller! Kräks i munnen gör jag. Du skulle sitta här och spy live. Sa du inte det i förra videon? Vadå? Du sa att du skulle sitta här och spy live. Sa du inte det? Jag kommer inte ihåg vad jag säger. Ja, men i alla fall. Jag är här, vi spelar in och sen loggar jag ut. Tills någon säger att jag har sagt något dumt i mina DMs. Då får man... Nej, men alltså det är summa summarum. Jag är jätteglad och jag är otroligt stolt över det här laget. Och jag kommer vara stolt om vi slutar femma i år. Det här laget förtjänar allt för det. Ja, det där vet jag inte om jag tror på helt. Vi får väl se om du slutar femma. Nej, men alltså, om sen kan berätta från femte platsen. Det är inte så jävla kul, ska jag tala om för dig. Inte roligt då alls. Då ser man ut så om man är på femte plats. Det är självmordsläge. Är det Gringraget som är på besök? Nej, fan eller? Men så här då, om vi bjuder in er till konversationen. Vi börjar med en Europaseger för Djurgården. AIK har åkt ut ur Europa. Nej. Hammarby deltar inte. Hur är det när man tittar? Man kanske har livescore-uppdateringen uppe och tänker så här, Molde gör ändå mål. De har en man mindre, men de lyckas ändå komma tillbaka. Så är det typ 88. 89 tickar klockan upp mot. Ja, det räcker. Hur känns det då? Alltså, beskrivningen är så här, när man har ätit någonting och sen går det så ska man rapa och så kommer lite kräk i munnen. Så är det. Men följer ni Djurgården som är så? Tittar jo, man men eller? Jo, men nej, så kollar jag inte. Men det är klart man följer på lärskolan. Sen jag menar,
Jag spenderar alldeles för mycket tid på Twitter och sitta. Så där diskuteras det. Det är klart det är jobbigt, man är deppig, men alltså, fan, någon gång ska de väl få liksom vara bra så. Och fan, den resan Djurgården gör nu, det är så äckligt bra och så äckligt jävla flyt. Så att, ja, det är verkligen kräk i munnen. Men det alltså, de förtjänar all framgång de har nu. De har verkligen... alltså allt fungerar verkligen. Och även de spelarna som man tror ska vara sämst, som de kastar in från bänken, även de levererar ju. Snart, Kalle Holmberg gör hattrick snart. Argentinas blir målvakt snart också ifall... Ja, det är enda positionen han inte har spelat hittills. Det var ju det vi sa, så vad spelade han i den? Han spelar ju överallt. Han springer 90 minuter oavsett. Grabben har ingen stopp. Han kan allt, han kan filma till sig straffar. Allt kan han. Ja, det har vi inte ens pratat om. Nej, men vi kommer dit. Okay. Jag vill bjuda in Thomas här i diskussionen. Först, eller så här, innan vi pratar om Thomas, för jag vet vilket håll jag ska rikta till Thomas, så pratar vi om, ja, det är ju ytterligare en utläggning kanske det blir, men 90:e minuten någonting, det ser inte jätteljust ut mot Molde, man håller på att fumla i Europa. Då kliver han fram, Joel Asoro, ytterligare en gång. Finns det några ord som du inte har använt som du vill använda för den här killen? Ja, han är helt okej, okay. Det är inte mer så. Nej, men det... Nej, men alltså det ska vara att säga, det är inte det snyggaste målet han har gjort i sin karriär. Det är ett skitmål, men alla mål räknas, och i den här matchen så är det betydande och avgörande. Men jag måste säga att vi spelar inte bra mot Molde. Det gör vi inte. Men det är som jag har pratat om i den här kanalen, att alla vi tre, fyra inklusive dig, har ju sagt att Djurgården hittar vägar att vinna, oavsett hur det ser ut. Men det är jätteskönt, och det är otroligt jävla skönt att han sätter in det. Men det är återigen, spelmässigt så var det inte bra. Men en minst. Ja, det blev ytterligare 3 poäng och ser ganska bra ut i gruppen. Jag tänker att ytterligare, du ska få vända 3 poäng. Ja, men ytterligare 3 poäng för Djurgården. De plockar ju ganska mycket 3 poängare. Så vi kanske ska sjunga om Kim och Tolle istället för Cifuentes. Men vi kommer till honom strax. Du får gärna vända på din... Blir lite orolig när den hänger så där, så att den är rakt upp istället, så att vi snappar upp ditt ljud. Så det kanske inte spelar någon roll alls, och folk tycker att jag är petig, men vi får väl se. Jag tänker att vi ska bjuda in Thomas här. Du har ju varit en väldigt stor förespråkare av någonting som heter VAR. Ingen annan här kanske stöttat dig, men igår spelar Djurgården och får med sig 2 straffar. Och... man kan ju utan att överdriva säga att båda är ganska tveksamma, om man vill det. Det tror jag att även Rasmus... Det är ganska snällt, ingen tar dem i straff för 5 år. Alltså, men det blir 2 stycken, och det betyder att ett Djurgården som kanske inte gör sin spelmässigt bästa match, men ändå ganska snabbt dödar matchen, och Edvardsen får ett hattrick. Vad säger du? Är det här som jämnar ut sig? Tror du på det här? Nej, men det är ju såklart, alltså... båda lägena är inte straff för 5 öre. Jag tror ändå att Djurgården hade gått ut och vunnit den matchen, utifrån på det sättet de spelade, och med tanke på vad Göteborg brände för chanser. Men som sagt, det är lite det här med större lag får fördelar med sig, absolut. Domaren kanske blev påverkad av skriket så fort det hände någonting, och då är det lätt för en domare att ta det säkra före det osäkra. Det är väl inte mer än så. De gör en bra match, de hittar sätt att vinna, och det går inte att säga någonting åt det. Och vad är det då, om vi ska försöka sätta fingret på, för vi pratar om att de vinner, varje vecka sitter vi här och pratar om att de vinner, tar poäng när de ska ta poäng. Vad är det som gör Djurgården så bra just nu? Får jag bara lägga till en sak, menar vi in och diskuterar, var det fina är ju att i den omgången som har varit i Allsvenskan, så... tvärt emot att Thomas vill ha VAR, så har i princip alla klubbar, jag tror de enda som inte gjorde det var Djurgården och Göteborg, hade ju banderoller om, alltså ett enade mot VAR. Det fanns på från 10-tal olika klackar, vilket är jävligt fint att i sådana frågor som gäller alla oavsett klubbtillhörighet, så att man kan, att support i Sverige är enat. Så det ska vi väl lägga till, tycker jag, att det fanns banderoller överallt förutom på Tele2. Ja, och det är den verkligheten vi börjar leva oss in i, när man tittar på hur domare gång på gång gör misstag, ser det både i Allsvenskan och Superettan.
där de blir avgörande faktorn i hur en match slutar. Och det kan vara surt. Det kan vara jävligt surt för dem i botten som kämpar för ett nytt kontrakt, och det kan vara jävligt surt för dem som vill vinna ett SM-guld. Så att vi väntar. Hela Sverige väntar på VAR. Mm. Nej, ingen, bara du väntar på VAR. Det kommer komma. Alltså, det finns ingen det annan aktiv supporter i hela Sverige som vill ha VAR förutom du, Thomas. Det kommer komma VAR. Jo, jo, men det finns fortfarande, du är den enda aktiva supporter i hela Sverige som vill ha VAR. Säkert. Enda kanske lite att ta i, men jag tror att du tillhör en väldigt liten minoritet. Kanske en högljudd sådan. Men om vi går tillbaka till frågan då. Vad är det som gör att Djurgården är så förbannat bra just nu? Kim och Tolle. Jag tror att de har en bra forcering som gör att de kan äga matchen precis som de vill i en kort period. Men samtidigt blir de riktigt dåliga baklänges. Mm. Det såg vi mot Molde där de försöker forcera med en man mer. Men Molde kunde lika gärna göra mål själva. Så att det är någonting det här med forceringen, och bollen hamnar i rätt plats. Sen har de också tur med sig att bollen inte går baklänges, och sen vinner de matchen. Så att de gör ju många saker bra för att det ska sitta. Mm. Alltså om man ska dra det långa loppet, varför Djurgården är där de är idag, då tror jag att man behöver gå tillbaka typ 10 år i tiden och se, vad heter eran, inte Bosse, utan vad heter han, den andra liran som är... Henrik Bergen. Ja, vd eller hur? Mm. Ja. Mm. Ja. Alltså det de har gjort med... Och om man kollar på Djurgården nu, så kollar man på AIK till exempel, vad skillnaden är. Djurgården för 10 år sedan var... Alltså, de var ingenting. De var mitt i en gäng. Alltså, det var ingen ekonomi och allt sånt. De har jobbat med... Ja, men exakt. De har jobbat med kontinuitet över lång tid. Gett Bosse chanser. De... Alltså, det är klart att Djurgårdssupporten inte accepterade att vara ett mittellag, men man hade tålamod och litade på att det kommer bli bra sen. Och när man har fått bygga det med samma sportchef över 10 år, och man har trott på hans idé, man har alltså sakteliga byggt upp ekonomi, man har trott på tränare över längre, alltså allt det är tålamodet. Och de fröna som Bosse och Henrik Berggren sådde för typ 10 år sedan, idag så är det jätteenkelt för Djurgården som förening att plocka den frukten. Det är ju det som inte funkar till exempel i AIK. Alltså är du kass ett halvår, stick. Alltså då blir man sparkad. Så att jag tror att det är ju det som har hänt. Det här, den framgången och den bästa Djurgårdsserien sedan typ 2005 kommer ju i frukten av 10 års arbete typ. Skulle jag säga. Mm. Ja, och det är ju Djurgården. Jag tycker att det är ganska bra, eller väldigt bra summerat. Om vi hoppar vidare då. Vi sa positivt och väldigt glada miner i Djurgårdsläger, så är det ju nästan exakt tvärtom, eller det är exakt tvärtom i AIK-läger. Väldigt svårt att sätta fingret på det här AIK som, ja men precis innan vet jag att jag läste en intervju i Sportbladet med Gudetti, och han pratar om så här: jag tror att vi kan ta guldet och vi behöver bara vinna och få ihop ett par matcher, för på något sätt så är ju AIK inte jättemånga poäng ifrån det här, eller första platsen, om man tar 3 poäng. Nu skulle jag vilja så här avskriva AIK från guldet och kanske prata om så här, tror vi ens att det kan bli Europa. Men det är en pissinsats mot Varberg som sen följs upp av 1-1 mot Degerfors där det är en mållinjesräddning från Björnström, är det va? Oh, i 92-93. Som då kom det lite kiss tror jag nästan. Då var man bajsnödig. Tänkte att Degen också ska få 3 och 2-1 där. Fy fan. Nej, det är mörkt nu alltså, det är ruskigt mörkt just nu i Sverige. Men alltså jag vet inte, det är jätte, jag tror att det är många saker som är fundamentalt fel i den här truppen, och det ordet som används av liksom den breda supportermassan är väl uttrycket mätta. Och spelarna agerar som att de är mätta, men min frågeställning är, vad fan är de mätta på? Alltså, på vad? Hur många titlar har vi senaste 2 år? Hur många Europaspel har vi senaste 2 år? Vi är fan inte ens överlägsna i derbyn längre. Alltså, typ så. Och vara mätta på det, då undrar jag liksom... Ja, jag fattar inte riktigt på vad. Men det är märkligt och... Nu när man har gjort ett tränarbyte, Barre fick gå, nu börjar man ju fundera och lägga mer liksom vikt på spelargruppen. Alltså det, jag tror inte det spelar någon roll vem fan det är som tränar. Mourinho hade kunnat träna de här. Vi tar det. Alltså, väldigt vunnit mot Degen för det. Så, det är lite så det känns. Så att
det ligger i spelargruppen, att man är bara jävligt mätta och belåtna typ så. Mm. Så att det är mörkt som djävulen nu så här. Och det är ju alltså, vi har ju Djurgården kvar, så någon match lär vi väl vinna, men annars så är det ju mysterium om AIK lyckas hamna topp tre alltså. Så som det ser ut. Alltså vi har inte varit bra sedan maj typ. Vi är 40 bra minuter sedan maj. Och ändå så är vi i toppsidan. Det är helt absurd. Ja, alltså det är konstigt. Det handlar ju bara om att de andra topplagen har ju liksom tappat poäng och bjudit in oss. Och det är det som är det värsta i det hela. Fan, nu kör jag bara. Nej, men det är så. Kör. Alltså det är det värsta utav allt är att när Varberg-insatsen kommer, då tänker man så här, alltså, bra, nu behöver vi liksom, nu kan man sluta hoppas. Och så går alla resultat åt rätt håll. Så ja, Degen. Men alltså, tar vi tre poäng mot Degen, då finns det ändå. Så börjar man räkna matematiskt igen. Vi kan gå, bla bla bla. Och så kommer den insatsen. Och du vet, spelschemat ser ut så. Häcke spelar mot Djurgården. Alltså, Bayern har inget lätt spelschema. Det kommer ju fortfarande, kanske igen, max två gånger till, så kommer ju poängen spelas i den att man... idiot som man är kommer tro att om vi vinner över Sirius nu så kanske, alltså det är så det funkar att vara supporter, men någonstans nu är det bara att ge upp skiten, spela in alla juniorer nu typ, eller gör någonting, peta hela laget, förbannad på det där alltså. Ja, om vi släpper in de andra då, vi har ju pratat, om vi pratar om Djurgården och så här, vad är det som får det att funka så bra, någonting man kan säga om AIK, om man tittar truppmässigt, namnmässigt, så är det ju en av de bästa allsvenska trupperna. Man har Nordfeldt som spelat landslaget, Lustig som har spelat landslaget, Sottemilo som har spelat i landslaget, Otieno som ska vara allsvenskans bästa back. Seb Larsson. Ja, Seb Larsson har spelat i landslaget. Nabbe, även om det var länge sedan, har spelat i landslaget. Alltså, Gudetti och så vidare. Det är ju många väldigt, väldigt tunga namn på pappret. Mm. Vad är det med det här AIK? Njuter du när du tittar? Ja, jag njuter aldrig av guldstrider och sådär, men fortfarande så tror jag att en del i det hela är ju att Milosevic är skadad. Uppenbart så har jag pratat innan och pratat med många AIK-vänner och sådär, och det är alltså tappet av Milo verkar ju vara största förlusten på decennier nästan. Ja, men uppenbart, därför man saknar en mittbacksgeneral. Milosevic är uppenbart, och det var han innan också, även när han spelade, då var man ju van vid att han kunde knoppa in en balja i 75:e på hörna eller liksom så. Men nu finns inte han där, och det verkar vara ett sånt jävla hål liksom. Men, och sen även framåt så känns det som att de kommer ingen vart. Titta slutforseringen mot Degerfors igår. De har alla... Vilken slutforsering mot Degerfors? Ja, men ändå, ni har frisparkar och så vidare och så vidare. Men ni kommer inte in i sista, eller AIK sådär, kommer inte in i sista tredjedelen. Och det är någonstans där det verkar det som, eller verkar som att AIK någonstans har gett upp det, och som Jalle inne på, att de verkar mätta och gör väl fel byten. Och sen har de ju så här, jag tycker Sebastian Larsson har varit osynlig sen matcherna. Mikael Lustig som har landslagsmeriter har varit dålig hela säsongen egentligen och sådär. Men, nej, det är men så här, man möter Degerfors, de har plockat tre pinnar typ hela säsongen. Jag vet att det är lite mer... man räknar, men det är väldigt få pinnar. Ska det verkligen vara så beroende av en spelare? Nej, alltså, egentligen inte, nej. För där, om man ska titta på att det är beroende på en spelare, då får de ändå in Super Gudetti som ska ta gnaget mot SM-guld. Men jag tror att det är mycket mer djupare än så. Fine, Milosevic är en stor faktor i AIKs lag, men jag tror att det handlar mycket mer om det laget som är där idag med Heno Goitom. De har mycket att jobba på. Det har sett förfärligt ut många sätt. Det var nästan nära att Degerfors tog med sig tre pinnar från Friends. Det var på den nivån. AIK spelar typ ett ruttande jävla lik som håller på att ruttna inifrån. Alltså det är bara kasta, gräv ner någonstans, börja om från början. Så att det är så deprimerande att titta på det där skiten alltså. Och vad är känslan då? Du är ju ändå på matcherna, du försöker hålla det uppe. Du var ju ute och viftade lite på Twitter. Eller inte så lite, du valde väl fram och tillbaka vad som skulle få vara kvar och inte få vara kvar. Ja. Men det var ganska många alltså, saker. Hade jag skrivit allt, hade jag tweetat ut allting som jag inte, alltså som jag hade färdigskrivet och sen kom på mig själv, nej, bort. Alltså då hade jag blivit bannad från Twitter, jag hade inte fått komma tillbaka på Friends överhuvudtaget tror jag. Nej, jag tror att, jag tror tillbaka att ta 5 poäng på de här 7 matcherna. 3 mot Djurgården, 2 kryss.
Och om det inte blir Europa då, är man orolig för så här med spelartapp och att det ska bli riktigt ekonomiska... Alla får sluta nu. Fan vad du är bitter alltså. Alla, bort med allt. Alltså jag vill ha bara, ingen ska vara över 22 nästa säsong. Nej, men, det är en sån rebuild. Nej, men jag tror det på riktigt så här. Alltså det här kan gå två vägar om vi ska vara lite så här, lite allvarliga. Det här kan gå två vägar. Antingen så sminkar vi den här jävla grisen lite grann och vinner någon match här. Och det känns ändå liksom någorlunda. Vi säger på 7 matcher, vi säger att vi skulle ta så här 12 pinnar eller någonting. Och ändå är med. Eller, alltså det kan hända. Och då kommer, det kommer rensa sig truppen oavsett. Men jag tror typ det bästa som skulle kunna hända nu är att vi typ torskar varenda match. Och sen bara... börja om helt från början. Så fort säsongen är över, alla är bara så här, skönt nu är det över, nu får vi starta om helt från början. Man får kolla på alla spelare som har i vår trupp, kolla på deras kontrakt. Vad ska vi göra? Ska vi bygga på den här nästa år? Nej, bort. Den här kommer gå i pension. Bort. Lyfta upp juniorer, ta in dem som vi har utlånade. Och bara liksom, ja, jag vet inte. Jag tror ju nu, jag får den känslan av att vi kommer ha ett mellanår nästa år där vi spelar in sjukt mycket juniorer. Mycket... Alltså jag tror inte AIK kommer värva i form av tunga namn. Utan bygga i grunden. Och sen har vi ett jävla mellanår nästa år. Men finns det något som heter mellanår i AIK? AIK, ja, eller att det ska ju slakta allsvenskan. Ja, men det kommer en. Det kommer Anton. Men jag har en fråga innan du fortsätter. Tror du, eller snarare vill du, att Sebastian Larsson ska vara kvar och ändå vara någon form av ledarskisalt i AIK? Ja, jag tycker han, alltså så. Sen är, om han kan acceptera att inte vara lagkapten och startspelare nästa år, då tycker jag att han kan få kontrakt över nästa säsong. Och Mikael Lustig? Samma princip där. Om han kan acceptera att vara backup till en Collins, en Mendes, om han går med på att du är två här. Det går inte. Alltså, men då funkar det inte. Så ska vi kliva in i nästa säsong och bänka Mendes i premiären för Lustig som är 39. Det går inte. Så. Men jag vet inte, det är så jävla mycket tankar just nu, så bara känner jag att alla borde ha lämnat matchtröjan på Friends igår. Och lämnat dem till supporterna. För om det är någonting som vi fan kan vara raka i ryggen, det är liksom att vi kör på läktarna. Det är 18 000 personer där och tittar. De har en full borta sektion i Varberg och går ut och bara är så bajsnödiga och mätta, så att de borde skämmas. Och jag är bara less på jag varit så här less i någon video någon gång? Nej, jag vet inte. Ja, det är bytt efter. Ja. Men alltså, jag måste dock ändå lägga in att ni... Ja, jag vet inte, på ditt uttalande låter det som att du typ hade velat se en förlust. För det här är ju en förlust i dina ögon sett. Men ni har väl ändå Axel Björnström, och tack för ett väldigt otroligt spelsinne och förståelse som ändå kutar rakt ner och ändå tar den där jävla bollen på slutet. Eller ett ganska dåligt avslut också. Han är där. Där har vi också skillnader. Axel Björnström, han är ju lika kast som de andra igår, men där har vi också en människa som, alltså, han brinner ju för skölden ändå. Alltså han drar den löpningen in i 93, han ser vad som ska hända. Sen är avslutet katastrof, det ska ju vara mål. Alltså så. Men han tar ändå den löpningen och gnuggar liksom ända in på slutvissla. Vilket ger oss åtminstone en poäng. Men vad nu vi ska göra utav den poängen. Okej, okay. Det är jätte någon mer behövande, tänker jag. Det är väl ändå fint, men det är få människor som efter de senaste två omgångarna, eller få spelare ska jag säga, som kan titta sig själva i spegeln och vara nöjda. Om det går väl att hitta någon liksom så, men få spelare. Och så konstiga byten också, jag vet inte, i egen match. Ring för 0 minuter, jag vet inte, det är också intressant, men ja. Skitsamma. Ja, så här då, kort summerat, avgå alla eller död åt alla, va? Någons huvud måste rulla. Okej. Helst allas. Om du har varit på här nere på, jag menar, om vi kallar det bitterhetsskalan eller trötthetsskalan eller vad det är, och så har vi varit här uppe. Ja, mörkret, och så har vi varit i ljuset hos Djurgården. Så är vi väl någonstans, kanske inte hos dig Thomas, för det verkar vara... Det är rakt ner i botten. Rakt ner på grusplanen mitt emellan. Spelmässigt, och det är väl det man alltid återkommer med i Hammarby, så ser det ju alltså helt okej ut. Kanske till och med bra ut om man tittar spelmässigt.
Man skapar chanser. Man har mer bollinnehav. Sen är det ju så att 60% bollinnehav vinner ju inte fotbollsmatcher. Men det är det viktigaste. Eller hur? Kanske för dig, ja. Men inte för mig. Men man får inte med sig alla poäng. Varken mot Djurgården i derbyt. Där man kanske är det lag. I alla fall om man ska välja något av laget som borde ha vunnit. Så är det väl Hammarby som är närmare segern. Man får inte med sig det mot Häcken. Nej. Kanske lite jämnare match mot Häcken tycker jag. Jag tycker Häcken gör en ganska bra match. Men var har vi det här Hammarby? Du säger att du är längst ner på botten. Ja, ja. Alltså, han vet inget. Jag kan säga så här. Från att känna att okej, nu är det jävligt nära till att man är där 1-2. Till att tappa det helt. Till att nu, okej, plötsligt så kan både AIK och Malmö ta Europaplatsen. Mm. Då är det illa. För med tanke på hur AIK har spelat senaste tiden, hur Malmö har spelat. Ja, hur kan Malmö och AIK bara vara 2 poäng bakom? Alltså det, ja. Nej, det är overkligt. Och det är, alltså det är tragiskt. Det är ett derby mot Djurgården som är kanske den tråkigaste matchen på säsongen, tycker jag. Men det blir inte 3 poäng. Vi gör ett mål, det är offside. Om det är offside, det vet jag inte. Det är offside. Ja. Jag har sett andra bilder, men ja. Var eller? Va? Var. Typ var. Nästan var. Det kommer snart. Du kommer få se. Okay. Nej, men och sen Häcken som gör, tror jag, årets bästa halvlek mot oss. Och det är konstigt att de inte får med sig 3 poäng. Mm. Och ändå lyckas vi vara kvar där och få med 1 poäng. Men det känns för långt bort. Det kändes det redan mot Norrköping. Så att nu är det egentligen... Vad fan gick det här? Alltså? Ja, det verkar lite, alltså, kanske inte uppgivet, men det verkar vara ett trött kört Bayern. Om man tittar på alltså, vad som händer i slutet. Men det spelar inte i Europa. Vad är problemet? Man skapar chanser. Det finns tillräckligt bra. Även mot Häcken, även om jag tycker Häcken gör en bra match. Så är det i slutminuterna när Nahir Besara får ett superläge. Mm. Det blir inte mål där sen såklart. Alltså, man kan plocka ut enskilda chanser och säga. Men överlag så har väl Hammarby varit... Under den här säsongen, ett ganska bra lag spelmässigt. Men bollen vill inte in. Vad är problemet i Hammarby? Det är inte att vi är... vi får vila 1-2 extra dagar för att Djurgården spelar Europa. Det handlar inte om det. Det går ju bra för dem. Så det är ingen ursäkt så. Man vill spela så mycket fotboll som helst under en hel säsong. Så det tror jag inte på. Jag tror det handlar mer om att bollen går inte in bara. Och vi bränner alldeles för många lägen. Vi är för naiva med vårt spel och släpper till enkla lägen när vi ska kunna vara bra defensivt och stänga igen alla ytor. Så att det är bara att bollen går inte in, och det är lite det här med att okej, vi har alltid våra egna händer, nu ska vi köra ner den så långt ner i botten som vi bara kan. För att det kommer inte hända. Alltså, nej, är det på riktigt? Du känner att ni är på botten nu? Jag tror det. Ja, men jag är glad om vi tar Europa. Mm. Det är men vad skulle hända? En fråga då. Nu har ju, kollar man Bayerns liksom sommar. Det är ju inte hur många miljoner man har spenderat på sommaren. Nej, alltså, men det är också ponera så här. Alltså, det är väldigt fina gubbar man har plockat in. Men man har gjort bra spelarförsäljningar i Hammarby och byggt sin ekonomi. Nu har man ju chansat ganska hårt. Alltså... har lagt väldigt mycket pengar. Sen tror jag att Bayern med den truppen de har förstärka 1-2 gubbar någon ut inför nästa säsong också kommer vara ett topplag så. Men alltså, vad händer med Hammarby om man ponerar att Malmö tar tredjeplatsen till exempel? Man missar Europa och har spenderat så mycket pengar. Mm. Alltså, vad tror du då, och hur hårt skulle det vara för alltså, ekonomin i klubben? Alltså, det kommer ju drabba hårt, men jag tror lite mer mot att skulle vi tappa Europaplats, då tror jag lite mer eller mindre att Cifuentes får avgå. Det är tror lite, du? Det tror jag. För att, nej, jo, det är lite den känslan man får när man kollar på de senaste matcherna. Vad är det, 2 poäng mot topp 6-lagen i inbördesmöten. Någonting är det ju. Och jag har inte vunnit mot något topplag. Ja, och då är det kanske fegt. Är det fel byten man gör? Är det, hur ska du diktera? Eller hur ska du stänga igen en match? Det är lite sådana byten som han inte har lyckats klura ut. Och då, visst, det hänger mycket på spelarna, absolut. Men det hänger också mycket på vilka byten han gör. Vilka spelare vill han rotera mot? Och du är lite inne på min nästa fråga. För så här, för om det är 2 år sedan, 3 år sedan, ett par år sedan, så var ju Bayern i ett liknande läge med Billborn, som också hade gjort en resa med Bayern. Man spelade bra.
Det slutade med att Billborn inte fick vara kvar. Jag vet att det tog ju lite längre tid än så här, men jag tror att Billborn var den som tog Bayern till cupfinalen. Fick han till och med vara med och vinna guldet, eller hur? Och så fick han sparken efter det. Man ska ju inte vinna guld med Hammarby. Det är väl samma för Sören Kratz. Det är kanske är det som är grejen med Cifuentes. Han vill ha kvar jobbet. Men, exakt. Där har vi hela grejen. Han gillar att träna Hammarby så mycket. Men vad säger du? Nu är vi i samma läge då. Bra spelmässigt. Man får inte med sig poängen. Är det dags att börja fundera på anställning? Jag personligen, nej. Jag tycker i alla fall en säsong till. Mm. För att han har visat att han kan träna, absolut. Sen har vi mer eller mindre, när det har varit upp till oss att ta hem 3 poäng eller gå för det och ta försprång, så har vi inte lyckats göra det. Då är det spelarmässigt individuellt som det har handlat om. Det är misstag som man har gjort som har kostat matchen. Så skulle det vara så att vi står utanför Europa när säsongen är slut och liksom, okej, vad händer i Bayern nu? Min dröm är att han får en säsong till. För att jag vill fortfarande se en säsong där han får ut mer tid med dem. Berisha får från start liksom av säsongen och se vad det kan göra. Det är vanligt att Bayern har kanske en svacka i början av säsongen. Det har vi sett förut att ja, men man hamnar där i mitten eller nästan botten och sen tar man upp igen. Sådana saker eller sådana misstag behöver man undvika för att slå som ett SM-guld. Vad hade ni? 22 utan förlust. Mm. Ja, det är helt galet. Alltså, det är brutalt. Det är starka papper. Och tvåa i konferensgruppen. Vad säger ni? Tycker ni att han överdriver här, Thomas, och målar upp? Han vet ingenting om hur det var deprimerat. Det är ingenting, Thomas. Ja. Men Malmö som börjar få lite fart och tar lite PL, eller man säger, börjar få lite fart. De tappar väl poäng, de också. Men 2 poäng bakom. Häcken verkar ju ändå vilja vara med hela vägen in. Djurgården går som tåget. Är det helt orimligt att tro att Hammarby hamnar utanför Europaplatsen? Ja, alltså det är klart det kan hända. Alltså så liket AIK skulle kunna börja sprattla till och vinna någon match också. Jag menar, det är inte så långt ner, fortfarande tufft spelschema. Ja, vi har ju Malmö nästa. Ja, jo. Vi ska åka upp och ta 0 poäng i Uppsala, så det är deppigt. Men nej, men alltså det är klart det kan hända. Det är ju så med allsvenskan. Alltså, allt kan. Det enda som inte skulle kunna hända typ nu i allsvenskan är att Djurgården torskar 7 raka. GIF Sundsvall börjar vinna fotbollsmatchen. Ja, det tror jag. Alltså, kryss mot Mjällby dock. Det är, alltså, kan ni förstå att GIF Sundsvall 30% av deras poäng kommer mot Malmö FF? Mm. Det är helt sinnessjukt. Nej, alltså det är klart jag fattar. Du sitter ju i samma situation. Jag satt också för typ en och en halv vecka sedan och satt och räknade och så här, fan, bra spelschema och de andra dåliga. Alltså jag trodde på guld för en och en halv vecka sedan. Nu är det liksom, nu är man helt död. Så att jag är med i din tankegång och den är inte orimlig. Men det är klart man blir jävligt besviken. Och ska vi vara helt ärliga så tror jag att det blir ju värre för dig och mig. Hade det varit så att det var Häcken och Malmö som låg 1 och 2 och Djurgården låg 5 poäng bakom dem och var, eller bakom oss, då hade man inte alls varit så här deppig. Mm. Alltså det värsta i kråksångerna är att det är Djurgården som är Sveriges bästa lag just nu. Och det är det som är det tuffa. Mm. Alltså annars hade det inte varit lika jobbigt. Nej, och det ser alltså, jag på det här. Så här, vi ska ju spela in fler avsnitt så vi ska inte bli långdragna. Vi kan väl summera med Djurgården vinner SM-guld. Du pratade innan inspelning om semifinal i Conference League. Ska vi spika det här? Alltså. Vet du vilka lag som är med? West, ja, men det är lugnt. Är det lugnt. Semifinal i Conference League. Det är bra. Vi gillar självförtroende här. AIK slutar 7-8. De går, det är väl Mjällby, Kalmar och de här som ska gå om. Jag får börja titta ner på. Får börja kolla på Elfsborgs spelschema typ. Mm. Ja, men Elfsborg har börjat sprattla till och ta lite poäng. Så att de kanske också går om. Och Hammarby slutar utanför Europa. Har jag summerat era tankar då? 100%. Ja. Men jag vill höra Rasmus säga också att Djurgården vinner SM-guld. Det kommer Rasmus aldrig säga. Men jag har sagt det innan och jag säger det igen. Djurgården vinner SM-guld. Nej, jag tror så här. Jag tror Bayern slutar 3. AIK någonstans mitten. Jag tror Häcken tar det. Snälla. Alltså, fy fan, vad fint det skulle vara. 13 SM-guld, Djurgården, 12 AIK.
Och nu sa du ändå att Djurgården vinner. Nej, men ändå bara att jag tänkte bara så att du får in det lite. Men den finns redan. Hur känns det han bara med, nu säger jag inte att du men bara. Nej, men den vet du vad vi gör. Det här, han får zooma in nu, zooma in på den här bitterheten här och lite ångesten som kryper in. Sen sparar vi den här frågan tills det är klart och spikat. Jag har ju redan fixat min plåt till Djurgårdens SM-firande. Det är ju matchen mot Häcken som spelas på Tele2. SM-firande? Ja, men det är då man sätter dit de här göteborgarna och sen är det klart. Jag tror att det är någon gång 9 oktober eller något sånt där. Någonting i oktober i alla fall. Tänk dig alltså på riktigt, vi spelar in den här måndag. Jag tänker om Djurgården skulle vinna SM-guld typ på lördag. Alltså, det finns inte på kartan att jag är här och spelar in dem på måndag. Det är första gången jag ska ducka. Vi fick vi höra att det var djurgårdare eller? Vi fick inte höra någonting. Men det sagt säger vi tack så mycket. Varså? För att ni tittar. Jag vet vilka lag han håller på. Glöm inte att prenumerera och kommentera. Jag är allt möjligt enligt kommentarsfältet. Ska du vara som Robert och Djurgård som går på just Djurgårds? Nu så har ju kommentarsfältet bestämt sig för att jag hejar på Gnaget. Men efter den här videon säger de väl Djurgården och nästa gång säger de Hammarby. Det spelar ingen roll, ni vet inte än, det kommer snart. Tack så mycket för att ni tittar, vi ses i kommande avsnitt. Avgå alla. Ja, bra, avgå alla, hej då.